Då ska jag hitta kvartilavståndet och kvartilavstånd är lika med övre kvartil minus undre kvartilen. Så för att kunna räkna ut det så behöver jag ju då den undre, den övre känner jag till, den är 1 grad Celsius. Men den undre här, den känner jag inte alls till, så den måste jag ta reda på. Och då tar jag och börjar stryka lite grann för att hitta den. Den går bort mot den, den går bort mot den, den går bort mot den. Och så sen så får jag här minus 2. Så här har jag nedre kvartil lika med minus 2 grader Celsius. Så kvartilavståndet här är då lika med övre kvartil som är 1 grad Celsius minus den nedre kvartilen som är minus 2 grader Celsius. Så kvartilavståndet blir då 3 grader Celsius här då. Så svar kvartilavståndet är 3 grader Celsius.